Nej, nej, tjena, det är det här igen med en ny video. Idag spelar vi Battlefield 1. Som ni alla älskar. För att ljudet i Battlefield låter mycket högre än ljudet från min mic. Så att vi försöker prata högt idag. Ja, oj. Så jag ser inga dumma flygplan direkt. Men ja, okej. Julen. Alltså, det är den 9 december just nu. Och ja, det är 15 dagar kvar till julafton. Alltså, tiden går så fort. Tycker jag. Alltså, tycker ni tiden går sjukt fort? Jag har inte extra box till kill. Yeah, boy! Nej, vi gör så här. Ja, oh, jag hann till att starta mig. Jag gillar den här snubben. Den är nice. Pilotsnubben har en nice vapen. We are losing objective. Jag vet inte vad jag tycker om att vara. Om någon annan. Så en picadolos också. Som... ja, hur som helst. Jag försöker leta upp någon idiot här. Eller några idioter från andra laget. Vart är de? Jag vet inte. Jag ska ta sig i den här. Kan man... oh, man kan sitta i den här. Jädrar. Den tar mina tanks för självklart. Men... här vill jag inte sitta. Jag kör moped. Jag kör mopedos. Jag är inte säker på hur man kör. Ja. Sådär, nu kör vi! Nej, vänta! Va? Men jag sitter fast med en moped! Hur fucken ska man göra det här egentligen? Vad är det, gubbe där borta? Gubbe! Så, vad ska vi göra? Jag är, alltså, jag kör med en pilot. Jag visste inte att det här verkligen fanns, men det finns ifall man rankar upp scoutklassen till högsta nivå, alltså nivå 10. Då får man. Så äntligen dog jag. Ja. Rankar man upp scoutklassen till level 10, då får man den här. Kolibripistolen. Och för er som inte vet vad det är, så är det liksom en pistol som är otroligt liten. Alltså då menar jag verkligen otroligt liten. Ni kan inte förstå hur liten den är. Man håller liksom mellan tummen och pekfingret och sen trycker man med pekfingret som man vill att det ska. Alltså det är helt sjukt. Och det som är roligt att det här faktiskt finns i verkligheten. Och där borta, det finns i verkligheten också. Det är inget point. Och det är bara 5 i skada, så att... ja. Jag kom på en rätt bra taktik med sniper. Att man skjuter ett skott med den här först. Sen växlar man till pistolen och tar död på... så det ser ut för att det här one shot killar inte. Nu, alltså, det finns så få dumma känslor där, så att man går... vad är det som händer? Jag springer omkring och letar efter dumma. Jag har inte sett på spår. Jag vet att det inte gör någon skada, men... an enemy airship has arrived. Vänta, är det där våran? Nej, det där måste vara deras blod. Det måste det vara. Ja, det är deras blink. Hallå. Ah! Fuck, jag skjuter ju! Vi har lost på mig. Jag vet att man inte kan göra skada, men jag bara syr på mig. Det är en sak. Ah! Alltså, jag flyr. Jag flyr, för jag vågar inte. Vi
just what to properly do when you wanna kill someone. Åh yeah. Oh, jädrar, det kommer en gubbe som kör. Fick honom i alla fall. Så det är nog en bra taktik som jag kom på. Och det kan vara rätt nödvändigt att använda den taktiken. Alltså vi är precis under deras jävla plint. Åh, det är en kille där. Det är en kille där, han ligger ner för att få honom. Ingen bra idé, mina vänner. Ingen bra idé. Gör aldrig så. Välbildat. Jag skulle bara testa egentligen. Men låt mig komma förbi. Och så spånar jag skitlångt ifrån, snälla. Jag vill ju ta mig till A så fort som möjligt. För att det verkar som de är där de enda dumma som verkar. Oh. En motorped! Eller en moped eller en motorcykel. Okej, så nu tror jag att jag kan styra med den. Kan man inte växla kameran mycket på? Ja, nu kan jag sätta på gasmasken. Wee! Det är 60 no scope. Vad fan är det så? Man dör inte, det är väldigt bra. Va? Gör man så? Jag ser. Jaha. Det trodde jag inte, för så har det aldrig varit. Jag tror det finns inga demot bara. Jag måste ju vara dumma bra på att få spiker på vanliga. Där är du! Aj! Ja, härligt. Ja, jag ska fortsätta köra som scoutklassen för jag vill gärna ha den där kolibripistolen. Alltså, vart har de? Vart ska de spåna? Ja, just det, de har ju en spån där borta liksom. I A, antar jag. Ja, det ser precis som vi då. Så jag vet inte, jag kan inte skjuta på den. Jag har någon skada. Vad kul. Han skriker så. Missbild av den här gubben. Jag bara hör. Då måste jag spåna här. Det tänker inte jag gör. Tänker på form så här. Upp. Jag spånar där borta, eller hur? Ja, det är där borta också. Det vore nice att hitta på någon sniper när jag spånar. Men jag vet inte vad det här är. En sniper direkt. Har den dum där borta? Dumming! Ja, men så går jag in i taggtråd. Smart George. Jädrar, de bombar. Ja, så jag får inte dra dit, okej. Okay. Det är bara de som får vara där. Men man kan inte vara här, alltså. Return to the combat. Ja, men gud! Det går inte bra. Hallå? Där är den. Det är svårt. Man vill ju bara gå fram precis där de spånar och bara sätta nacken utav dem. Jag träffar ju fint. Men gud alltså, jag går alltid över gränsen. Var spånar de då? Eller jag vet inte var de spånar här. Yes! Gud! Nej, de har en säkert. I säcken. Men snälla, jag står ju i kontor. Jag blir så förbannad.
Tillbaka till A. Ja, det är så jag vet var de spånar nu, men det är ändå lite svårt. Alltså stackarna. Nej, de har tagit F. De har fucking tagit F. De har tagit F för Brexit. We are winning. Aha, så jag kan sticka ut. För de kan sticka helt enkelt. De har ju en scout så jättelångt. Jag vet inte om jag försöker med det. Return to the combat area. One off. Return to the combat area. Gud, den jä! Okej, jag fick en... Alltså, det blev assist så räknas som en kill för att jag gjorde så mycket där. Åh, tack för att du revivar mig. Med. Ja, vi vinner alltså hårt, yes! Hur som helst, det var allt jag hade för... Alltså, då vi vann med 1198! Alltså, jag fick 408 score totalt, ja, men det här var ju en perfekt match. Ja, hur som helst, alltså, gillade ni den här videon? Skriv det i kommentarerna ifall ni vill att jag ska spela mer Battlefield 1. Så kommer jag göra det, och tjui. Hur som helst, jag tänker så här att vi avslutar den här videon här, men kommentera gärna ifall ni gillar den, och kan vi slå, vad ska jag säga, 7 likes på den här videon skulle jag bli skitglad. 7 likes, okej? Okay? Sluta på 7 likes på den här videon. Gå ner och likea oavsett ifall ni inte gillar den. Okej, vi gör så här. Gillar ni den så prenumererar ni. Och tycker ni inte den var bra så gillar ni videon. Så att, ja, då får jag känna på det oavsett. Och självklart, även ifall ni gillar det så ska ni ju ta och prenumerera ändå. Nej, gilla också. Så. Jo, gillar ni det. Ta och gör allt. Oavsett ifall ni gillar eller ogilla. Alltså, vad ni än gör, tryck bara inte på tumman ner-knappen. Okej, det är allt ni inte får trycka på. Ni, tryck på allt annat och kommentera gärna. Och inget attack. Så nu tänker jag bara göra en sak innan jag avslutar den här videon. Jag kommer göra så här. Hej då!